mat till kvällen. Hon kan inget om karteller när lördagslönen räknas in. Efter avdrag enligt räkning fnittrar slantarna din vävning. Gjordes ej för ingenting. Den rike darrar för den armen liksom fattig fruktar lik. Rik, listig rädsla visar vägen mer än en bedräglig lit. Det som tuggar bondens bröd ser blott bondens skyldigheter. Dagarbetan blek av nöd undgår sina rättigheter. Ur tusen år av samhällsbyggen med en tygpåse på ryggen stiger sonen ur sitt folk, söker jobb för den servila. Fastan graven där han vila borde sticka med en dolk. Ändå ungrare som försvann, min själ är skrämd och skriker till. Fosterland, tag i din famn, mig din trogne son jag vill. Ej vanka som en kedjad björn, enfaldigt inte den är med en man. Jag är poet, be och klagan, lämna fritt mitt skrivarhörn. Du gav lantmannen åt havet, ge människorna humanitet, ungrarna ungerskhet. Att motstå tyskarnas attacker, låt mig dikta gott och vackert. Ge en lyckligare sång. Det är lite mäckigt. Jag har haft dem hela dagen sedan klockan 7 i morse. Men det spelar ingen roll. Ja, nu följer en liten paus. Alldeles strax. Det ser ut som en ballerin. Är de? Ja. Det går bra. Jobba längre längre. I pausen så har ni chansen att se konstnären Marika Pagits utställning som ni ser här runt om på väggarna. Den heter Carpe Diem. Fånga dagen, den är din. Och det är en serie väggbonader eller ranor som man kan associera till landskap i Bohuslän i textil, dikter och musik. Marika Pagit är född och uppvuxen och utbildad i Budapest men har bott i Sverige de senaste 22 åren. Efter 9 års vävande i Mölndals hembygdsförening känner hon nu lusten att visa upp sina väggbonader vävda i rosengång och ullgarn. Förhoppningsvis kan de vara till glädje för många intresserade. Och musiken vi kommer att få höra under tiden är ett stycke av Miklós Maros, tonsättare, ursprungligen från Pécs i Ungern, född 1943. Han har läst både i Budapest och i Stockholm och han är nu frilansande kompositör sedan 1981. Och 2004 tilldelades han Christ Johnson-priset, eller Christ Johnson kanske det heter, eller Johnson. Den högsta musikutmärkelsen i Sverige står det här. Med sitt Maros-ensemble har han sedan 1972 framfört många i huvudsak svenska verk. Och han dirigerar regelbundet orkestrar i både Sverige och utlandet. Sedan 2002 är han styrelseledamot i den kungliga musikaliska akademin. Och verket heter Drei Galgenlieder. Pausen är alltså på ungefär 15 minuter och glöm inte våran lilla tävling så ni får gärna komma till mig i pausen ifall ni har svar på frågorna. Ja, det finns vin och pogacha som ni är välkomna att ta där borta. Och nu kommer våren hoppas jag, men det har varit frisk idag. Idag har det varit långt. Jag sitter med tidtagare. Jag känner det. Ska jag ta det? Ja. Man står på en barnhälsa. Jag kan ha ett kompon på ett.
Of course, it is. It's very interesting. Ni får typ på sådana att äta och jobba honom. Lele pleasure. Det här är platsen där vi inte har någon korkskruv, alltså. Vi har konst i massa, men ingen korkskruv. Konstskruv har du helt enkelt. Ja, precis. Så det är så här det går till här, på varan. Rött eller vitt? Vitt och jag ska ställa mig i det som du är. Ja. Är ni gitt nu? Ja, sen är det på tillbaka. Han är igång. Han är från... Jag vet inte säkert på när man kan tänka sig några. Alltså jag vet inte säkert på att man har det med på att en nivå lokrobb och hoppar i alla. Spelar ju ingen roll om det. Nej, och det är ju samma människa. Ja, men det är det. Det är det som är... Viola. Nej, men Jenny Kjemberg. Nej. Vart är morse jag grämmer? Nej.